Hej, välkommen. Mitt namn är Julia. Jag har de här diagnoserna och välkommen in till mitt naturliga jag. Hej och välkomna. Idag ska ni få följa med mig och Alma på en liten mysig helg. En lång helg. Hon sover över och vi gör lite roliga grejer. Vi jagar glassbilen. Vi sminkar oss lite galet och väldigt mycket mys med djuren. Välkommen in. Där har vi den. Vad ska vi göra? Vi ska tvinga glassbilen att stanna. Så vi ska köpa? Hundglass! Yes, gånger två. Och nu är Mulle depressed där bakom dig. Det här är väl lite så här no-brainer, men man behöver säga sådana här saker ibland för att ja, det finns folk som vill missuppfatta en. Inga djur skadades i videon. Inga förtärde söta drycker. Inga djur alltså. Det var inga djur som bråkade och jag tror inte att kanske just du misstolkar mig, men det finns folk som faktiskt vill misstolka saker, så bättre att säga saker så här innan man blir tagen för en galning. Det var inte heller några djur som satte körsbärskärnor i halsen, för jag hade koll. Nu har jag och Alma köpt glass. Såna här. 310 spänn. Jaha, du har plockat ur dem i förpackningen. Ja. Okej, salmon, liver och mousse. Så låg det med en sån här gullig liten förpackning. Saga. Hon får godis där. Hon bara, Saga ska alla. Saga ska alla. Saga godis. Välj. Nej, hon lade kartongen istället. Hon ska ta tassen på den. Ja. Den hon försöker få upp liksom. Alltså om matte får bestämma. Hon bara, finns något här? Om matte får bestämma, då ska hon inte bestämma. Inte mus och inte liver, hon ska bestämma salmon. Den, det är Polly Saga! Okej, den. Men kan inte Saga ha den? Saga vill ha med mus. Va? Kan Saga ha den? Kan Saga gå i? Då ska Alma och Matta. Vi har din kudde här, Alma. Okej, ska jag ta en sked? Jag gör det. Jäklar! Oh, det är ut som glass. Okej. Okay. Dofttest. Smaka. Så låter älgen. Okej. Okay. Ja, för den där skeden kommer man någonsin vilja ha i... Nej, men det är nästan bättre om man får slicka på hela. Okej. Okay. Hon bara, nej fifa. Oj, men jag skulle inte svära. Det var ganska gott. En isglass. Det var ganska gott. Hon var nog inte beredd på att det skulle vara kallt. Men det är gott, Saga. Alma, vill ha en puss nu av henne? Ja, jag tror jag står... När hon äter älg liksom. Mm. Vilken är din hunds favoritsak? Ja, det är älg. Ja, det är älgen. Är det älgen, ja. Kolla. Men måste du säga att det var ganska gulliga. Kolla sen. Saga. Kolla här. Saga. Ja, varsågod. Varsågod. Får jag ta Mattis då? Mattis är godare. Såklart så ska hon inte få den fin kärna i. Men man får snicka lite. Nice.
Pinne? Och en liten pinne i Saga. Wow. Emma, hur går det? Din hund vill inte ha körsbären, bara pinnen. Jag kommer såklart ingripa om något händer. Såklart ska hon inte få den för att tjäna i. Och nu blir det kladdigt på mattan. Nagellack. Förebild, fast lite foundation på näsan. Snyggt! Nu är vi sminkade på samma sätt. Yeah. Nu spelar vi... Tribes! Och där sitter Mulle. Han är ute på grönbete på landet. Så här ska det se ut på spelplan när man är klar. Och sen inser man att man, när man tänder och bara, oj, det kan ju faktiskt vara ljus när man spelar. Det här spelet kommer vi dyka ner i lite längre fram. För det här är ett av mina favoritspel, så det ska vi göra en spelvideo på. Vad är det för någonting? Är du på semester, Buffen? Ja. Det blir ju sitt. Själv så gör jag aldrig te, men Alma bara, kan vi inte göra te? Och jag bara, oh yeah, klart vi ska göra det. Den ska hon dricka, och den ska jag dricka. Alltså, jag gör inte såna små saker för mig själv, men för det är inte kul jag själv. Men när man två, man bara, oh my god. Nu har det gått ett tag sedan den här helgen var, och det var jättemysigt för, jag tog tillvara att... Jag har börjat dricka te nu och det känns jätteskönt. Så på kvällarna så sätter jag på en kanna och det är jättemumsigt. Och bara unna sig själv det. Ja. Och jag blev ganska nöjd med sminket också. Nu blir det att tvätta av sig och säga godnatt. Och imorgon kanske vi ska iväg och bada. Det är första gången han är uppe här. Om någon slår till den andra kommer de ju rika ihop totalt. Då kommer Saga flyga på dem också. Då kommer Saga dra med ett öga. Är det mysigt, Mulle? Hon tappar scrunching. Nu är mitt liv skrycklut. Va? Alma sover här. Hon ska sova här hela veckan. Nej, ska jag bara helgen? Nej, längre än helgen. Oj, jäklar! Hej, vännen. Hej, Mulle, vad gör du där uppe? Hej, Mulle. Tja. Just det. Nej, vi glömt teet. Det var ju det jag skulle filma. Det ser så himla gott ut. Det luktar jättemumsigt. Don't go there. Djur. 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 Fast jag är sugen. Du ser du missade där. Bråk. Fight to death. Okej, hej då. Världens mysigaste lilla mage. Lilla kuben. Nu har jag skrivit det här. Att bli influerad. Att bli influerad. Att bli influerad.
att bli infolerad. Att bli influerad av personer i sin närhet kan vara helt underbart. Till exempel fick hon mig in på en tecknarperiod igen. Och det här med att dricka te. Förra gången hade jag uppehåll i några månader med att måla. Men tack vare henne så kom jag in på det härliga äventyret med pennor och papper som det kan ge. Åh, Sofin! Och Blinda? Nu kan jag kolla in. Personligen tycker inte jag att man i mellanstadiet ska ha smink. Men ja, inte så här dramatisk smink i alla fall. Sen kan man ju täcka finna om man vill det. Eller dra på lite mascara, men det är inte upp till mig. I alla fall, vi tycker i alla fall om Halloween. Och på skoj så sminkar vi oss, bara så ni vet. Dricker du, Saga? Dricker du? Oj, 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 supert. Nej, bara byte. Va? Oj, oj, oj. Hon har inte koll på hur man dricker i sugrör, så hon fick inte in någon sötma i sin kropp. Nej, nu tar hon den. Nej. Vi börjar så. Ja. Här har vi uppräddat. Alma ska göra lite olika små grejer och bara skissa hejvilt. Och sen så ska jag göra något med det och måla hennes anteckningar. Än så länge. Och vi kör lite inspåren här. Och här är vår lilla pysselhörna. Nu har jag gjort lite här. Vi gick lite bananas. Oh yeah. Alma har inte sett den. Okej, gå och kolla det. Behövde bara. Han tvättade sig en gång och bara, nej, human. Kriga på en sån här en gång. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Är det ok? Ja. Det är kul i alla fall. Cooling. Nu har hon fixat lite luggen och sen så har hon målat ut en där blomma. Awesome. Och nu är faktiskt helgen typ över, eller hur? Ja, tyvärr. Och du har varit här sen i torsdags. Och Saga tycker det är mysigt när Alma är här. Tusen tack för att du kollade på den här videon. Om du tyckte att den var mysig, intressant, givande eller någonting, så dela den gärna till någon annan. In och prenumerera och lämna gärna en kommentar. Alltså jag kisar lite för jag ser upp ingenting. Solen i ögonen. Hej! Vet ni vad det här är? Det här är dragon. Och för mig är det drag on. Det är gott, det smakar lakrits. Och också bara drag on och klicka på hur mycket smink du vill ha. Det är nice. Så. Kolla kvistarna. De är nice. Ha en bra dag. Gilla. Kommentera. Följ. Kom igen, det blir kul. Och smaka dragon, det är fett nice.
Har du några tips på vad man kan göra med dragon? Skriv.